Ja, Niklas Helgesson, målvakt i J-Södra. Ni besegrar Hammarby här på Söderstadion med 1-0. Vad säger du om matchen? Det är alltid kul att spela på Söderstadion. Och sen första halvlek tycker jag att de börjar starkast. De pressar tillbaka oss. Sen jobbar vi oss in oss i matchen mer och mer. Även om Hammarby är nog det laget under matchen som skapar flest lägen. Så det är absolut skönt att komma iväg med 1-0-seger. Och för din egen del så höll du din första nolla här på Söderstadion. Vad säger du om din egen match? Ja, framförallt första halvlek, jättenöjd. Då hade de mycket farliga lägen, något friläge och så. Andra halvlek var rätt lugn för mig. Men då säger jag, inte några jättefarliga chanser från deras sida. Så att, nej, men jag är jättenöjd på min sida, insats. Och en viktig trepoängare för er, det var ju som sagt ett tag sedan det kom en senast. Ja, absolut. Om man säger de senaste matcherna mot ÖIS, Ljungskile och Värnamo så har vi skapat lägen för att absolut vinna matcherna. Vi har haft, får man säga, lite stolpe ut. Och det är sånt man har när man är bottenlag, man har de marginaler emot sig. Så det känns skönt att idag var det vi som hade dem med oss och lyckats vinna med 1-0. Det var skönt. Tack så mycket. Tack så mycket.